Jag vet att det är drogfritt här och grejer, men hur ser det på snus? Är det är inget bra. Du suger. Usch, det dricker. Nej. Man pipstar på blocken. Vad säger du? Baka trumman om du är. Jag tycker det är bra publik här idag. Jag tycker du ska slö på du är. Alltså, okej. Där kommer den. Rygget bra mot mig. Som igång jag gjorde. Den kunde ha varit bra om inte jag sjöng på. En trallvän är låsen, vi har aldrig sjungit med. Efter först på refrängen så kan vi låsen. Han håller ju. Ja. Alltså vi får med att få stryk. Utav Olof, han där bakom. Och han är... That's right. Oh,